Hej, idag ska jag visa er hur man gör en utbakad fyrfläta. Börja med att ta upp en bit hår på toppen av huvudet och för den åt sidan. Ta en bit band som du har knutit runt en liten hårsnod och fäst den runt en bit hår. Ta nu tillbaks den större sektion av hår och dela upp den i 3 lika stora delar. Lägg till bandet som din tredje bit från vänster så att du nu har 4 bitar att fläta med. Ta den första biten under den andra och sedan över bandet. Från höger tar du nu den första biten över den andra och sedan under bandet. Från vänster tar den första biten under den andra och lägg till lite mer hår till den första biten. Ta den sedan över bandet. Från höger tar du den första biten över den andra. Sen tar du upp lite hår och lägger till det till den första under den andra biten och sedan för den under bandet. Nu från vänster. Ta den första biten under den andra och lägg till lite hårt den och för den sedan över bandet. Från höger tar du den första biten över den andra. Ta sedan upp lite nytt hår och för det under den andra biten och lägg till det till den första. För detta sedan under bandet. En gång till. På den vänstra sidan, för den första biten under den andra och lägg till lite nytt hår. För detta sedan över bandet. Nu på den högra sidan, ta den första biten över den andra. Lägg till lite nytt hår och för det under den andra. För detta sedan under bandet. Fortsätt på samma sätt tills du inte längre har något mer hår att lägga till. När du inte längre har något mer hår att lägga till, fortsätt med att göra en helt vanlig fyrfläta. När du inte längre har något hår eller band kvar att fläta med, avsluta fläta med hjälp av lite snodd. Om du vill så kan du gå tillbaks och dra lite i kanterna på flätan för att få den större. Jag hoppas du gillade videon och glöm inte att prenumerera för nya videor varje vecka.